Och allra först i Rapport ska vi ägna oss åt den växande kritiken mot bristerna i assistansvården. En av de drabbade är 3-årige och svårt hjärnskadade Ludvig som nekas assistans trots att en domstol har slagit fast att han har rätt till det. Det är för dyrt, menar kommunen. Ludvigs hypotalamus är för liten. Han är blind, extremt ljudkänslig och kan inte gå. Och han behöver medicin 9 gånger om dygnet och protokoll över allt han dricker och kissar. Ändå har de fått nej till assistans med hjälp av lagen om stöd till funktionshindrade, LSS. I början var jag jätteledsen över att han skulle bli blind. Men idag är verkligen det minsta problemet. För det är ju allting annat, hur den här sjukdomen påverkar honom. Och allt fler kämpar nu i domstol för att få rätt. För 10 år sedan var det 1782 som överklagade efter att ha fått nej till LSS-hjälp. Men de senaste åren har det pikat. Och bara första halvåret i år var det över 2000. Vi har en budget idag där vi gör ett underskott på 8,5 miljoner. Så det är klart att det är tråkigt, men vi vill ju inte försämra det resultatet.